Det här är GPA22 som är en 5-elements MIMO-antenn och det här är väl en puckantenn utav det lite större snittet. Den här antennen den har dubbla LTE-antennelement, den har dubbla wifi-element och sen har den dessutom ett GPS-element i sig. Den har 140 mm diameter och höjden här är 80 mm. Den här antennen levereras med lågförlust typ av antennkablar som är 2 meter långa som standard. Behöver du större volymer så kan vi beställa hem andra typer av längder och då har vi en mock på ungefär 20 stycken. De här antennerna de har då en SMA-antennkontakt och kör du wifi så har den en RP-SMA-antennkontakt. På baksidan så sitter det en kontramutter. LTE-antennerna har 3-4 dB förstärkning och de täcker samtliga LTE-band som vi har idag i Sverige. Och wifi-antennerna de har 5 dB förstärkning och här täcker de både 2,4 och 5 GHz. Och dessutom då, så finns det en GPS-antenn i antennen. Mer information om GPA22 hittar du på vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack och hej!